Mitt namn är Kristina Skippa och jag är lärare i animerad film på Kulturskolan i Botkyrka. Och när du kommer till mig så får du göra animerad film. Vi jobbar i stop motion och sen så klipper vi och redigerar i iMovie. Animerad film kan man göra på väldigt många olika sätt. Du kan klippa ut figurer. Jag har klippt ut till exempel en liten figur som ser ut som jag. Eller du kan klippa ut från tidningar om du vill och animera. Eller så kan du teckna och måla. Men man kan också animera en penna. Den kan röra sig alldeles själv. Och lera kan man. Vi animerar också med lera tredimensionellt. Och för att animera så behöver vi ett stativ. För det är jätteviktigt att det står stilla. Och en iPad. Och sen så är det faktiskt mest ens fantasi som är det viktiga. Och här har jag gjort en figur som jag tänkte att vi skulle titta hur den kan animeras. Och när man har animerat klart så kan man lägga till ljudeffekter. Hej då!